Hjärtligt välkomna allesammans hit till Testebo Arena och dagens DM-final i damer juniorer. Idag ska ni få följa dagens domare Erik Lindberg och Jonathan Blank och titta lite vad som är viktigt före och under och efter match. Förhoppningsvis så vill vi att fler ska hitta dömeriet och den fina charmen med att vara domare. Välkomna! Chilibo. Fire! Dagens domare, vad heter ni? Jonathan Blank heter jag, från Gävle. Erik Lindberg, Årsunda. Välkomna hit. Dagens DM-final här. Hur känns det? Jo, det känns bra. Lagen är laddade, vi är laddade. Ja, det är lite att höra säsongens höjdpunkt här ändå. Det, man får avsluta snyggt och det här har man kämpat på hela säsongen. Kan ni berätta, varför ska man börja döma innebandy? För att det är så otroligt roligt. Det måste jag säga. Man växer som människa, man får ta mycket ansvar. Och ja, man växer som människa, det skulle jag vilja säga. Jag började som 12-åring. Och det är klart man växer då, rent längdmässigt. Men också som person. Man gör verkligen det. Så ja, vad säger du? Nej, men så är det. Det är en fantastisk utveckling som människa man ser. Man träffar mycket folk, det är en gemenskap. Och man kommer runt, man får röra lite på sig. Nej, för mig är det ett självklart val liksom. Vad är det roligaste med själva matchnerven? Ja, det är, tycker jag, att vad som helst kan hända. Man kan titta i tabell och så vidare, hur de lägger till lagen, men man vet aldrig hur det ska gå. Ja, det känns otroligt öppet, allt som oftast. Och det... Sen får man ju tänka på det också, alltså, oavsett vad det är för division, om det är en lägre eller en högre division, så är det hela tiden veckans höjdpunkt för spelarna. Så... Mm. Det är alltid fullt fokus från dem och då måste vi också visa liksom att vi håller. Får man önska lycka till för sista matchen på säsongen då? Ja, ja, tack ska du ha. Tack ska du ha. Första perioden spelad. Hur känns det? Jo, det känns bra. Två pigga lag som vill göra upp om det. Strömsbro kanske har en litet övertag, men ja, de krigar på. Som domare i sån här match, är det något extra man måste tänka på när det är DM-finalen? Heta känslor? Ja, men det är väl att båda lagen, alla tjejer, är också extra taggade. Så det gäller att vara nära situationerna. Och vara med där det snackas och försöka hålla dem på rätt stina. Ja, rätt sida av hagen. Härligt. Får ni ut och köra och lycka till i andra perioden. Ja, men tack så mycket. Två perioder, hur är känslan där ute? Nej, nu har det ju lugnat ner sig lite. Första perioden, ställningskrig. Strömsbro lite bättre kanske, men inga mål. Nu har de ju fått fyra lite enklare, så nu är det ju... Det har lugnat ner sig lite. Vad ska man tänka då på för att orka en hel sån här match då?
orken, det är mer huvud som man måste vara med, kan jag känna liksom. Rent löpmässigt så är det inte så jobbigt, utan det är att vi håller fokus, vi får inte missa en enda situation liksom. Det är det handlar om. Vad härligt. Vad har du några extra tips då till alla domare där ute liksom? Tredje perioden, när match ska avgöras, vad gör man för att hålla fokus på topp? För mig är det alltså det är en professionalism att du måste vara med här ute. För de som spelar så är det det viktigaste du har gjort, och det är en jätteviktig match. Då kan inte jag komma hit med en inställning liksom att jag bara ska döma av det här, utan det gäller att hålla fokus och verkligen bjuda dem på det de betalar för. Härligt, då får man önska lycka till i tredje. Ja, men tack ska du ha. Finalen slut då? Hela säsongen? Hela säsongen. Om ni sammanfattar, hur känns det då? Ja, det kändes bra. Det var två stabila matcher idag, tycker jag. Ja, jag kan bara instämma. Kände, det var riktigt tajt det första som gick till sadden och straffade där i flickor, röd, svår. Sen så blev den 6-0 tror jag i damjunioren. Så där var det lite mer övertag. Men nej, två roliga matcher, bra avslut mot säsongen. Vad kul, vad kul. Och vad händer nu då? Nu blir det sommar och sol eller vad? Nu får familjen ta lite tid tror jag. De har fått lite stryk här i vinter. Ja, det är så blir det. Men sen så, man kan inte bara ligga på latsidan heller. Som domare gäller att vara igång. Det heter bara Jakob. Vad härligt, vad härligt. Ja. Och sen då inför hösten då, vad har du att säga till alla domare där ute? Vad är det som gäller nu då när det är lite mellanakt? Du nämnde något om träning. Jo, man måste ju hålla igång lite. Med lite löpning och lite sånt där. Så att man håller flåset öppet, annars startar man uppförsbacke. Och sen skulle du kanske skicka en hälsning till dem som inte är domare. Eller ser inte dem där? Jag hoppas de ser dem. Vad ska du säga till dem då? Ja, börja döma in det banden. Ni är välkomna. Vi är välkomna. Ni behövs också. Ni behövs. Tack så mycket.